Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Idag ska vi visa en enkel övning för att känna en bra impact-position, vilket kommer hjälpa oss till att träffa bollen bättre, troligtvis få lite bättre kontroll och även slå längre. Hur vi ska känna det här på ett bra sätt och naturligtvis utveckla det i vårt eget spel. Vi hoppar ihop med en gång. Vår impact-position, eller vår position, hur hela jag egentligen ser ut när jag träffar bollen, framförallt med våra genklubbor, tycker jag har blivit svårt att definiera för många golfare. Med andra ord, jag ska bara träffa bollen. Det spelar inte så stor roll hur jag ser ut. Och både ja och nej, men framförallt har vi ju en hel del saker som kan vara till vår fördel när vi ska göra det här. Det är helt enkelt att ha de bästa resultaten som bara möjligt egentligen. Och vad är det jag vill egentligen uppnå när jag ska träffa bollen? Jo, men jag vill ju ha en kropp. Om vi utgår från vår uppställningsposition, så vill jag att när jag kommer ner till bollen igen, så vill jag naturligtvis att min kropp ska ha rört sig mer framåt än vad den ska ha rört sig, eller ja, varit kvar eller på något annat sätt, hänger kvar bakom och så vidare. Så att när jag, om vi jämför vår startposition med vår impactposition, så ser vi att hela jag är framför bollen. I en drömposition så är min höft verkligen långt kommen, mina händer leder genom träffrum, så visst kommer jag ha lättare att träffa bollen, men det är också en kraftfull position. Jag vill få kraften framåt i bollen och låta den ta bollen framåt. Det problemet som är att det är väldigt svårt att avgöra när jag slår hur det här faktiskt går. Det enda kan jag egentligen är att känna, kändes den bollträffen bra eller inte. Jag har en enkel övning bara för att känna hur kroppen ska vara vid impact och ha lite lättare att hitta den i våran swing. Det här är en riktigt bra träningsövning för dig som verkligen vill hitta en känsla av hur en bra impactposition ser ut och också jobba på att få till det i din vanliga swing. Så det du gör är att du helt enkelt ställer upp till bollen precis som vanligt. Och sen ska du göra ett par stycken sådana här, precis som jag visade nu. Där du har en känsla av att det här är min impact-position. Så härifrån, bit fram, tillbaka, ställer upp precis som vanligt. Dit fram, känner att höften har rört sig, överkroppen har roterat, händerna kommer framåt. Så därifrån, pang. Kan göra det lite fortare. Pang. Och pang. När du har gjort det ett par gånger, återigen, vi ställer upp som vanligt. Den här gången ska vi bara slå och försöka hitta exakt samma känsla när vi träffar bollen. Det här är en väldigt bra övning just för att bygga känslan på vad det är vi strävar efter. Och det är ju ofta det vi behöver. Jag säger att om vi kan ha en känsla, okej, det är det här jag vill uppnå, då är det lättare att faktiskt förändra någonting. Så att helt enkelt bara slå bollar där jag börjar med att känna efter, okej, det är det här jag vill uppnå. Så känns kroppen, det kan kännas väldigt stelt, det kan kännas väldigt ansträngt eftersom vi nu inte är i rörelse. Men som sagt, det är framförallt känslan jag vill uppnå. Höften har rört sig, kroppen har rört sig framåt, där har vi den. Pang, okej. Ett bra sätt att helt enkelt bygga en känsla och bygga en förståelse för våran rörelse, som sagt, vilket ofta är något som vi behöver. Det här funkar egentligen med många delar av svingen, men framförallt tycker jag det är impact som behöver mest arbete, är att vi behöver en känsla för vad det är vi vill uppnå och hur vi ska komma dit, är egentligen någonting som vi kanske löser bara det att vi har en klar egentligen målbild av vart det är vi vill komma. Och det är just därför den här övningen funkar så bra. Så återigen, vi ställer upp i vår vanliga uppställningsposition. Vi manipulerar oss till en impact-position. Vi gör det ett par gånger. Och därefter slår vi bollen och försöker hitta samma känsla. Och efter bara lite träning tror jag du kommer uppleva en väldigt stor skillnad med hur du träffar bollen och hur det känns när du kommer ner till din impact. Prova det. Om det vi gör här på hemispegolf.se så kan jag verkligen rekommendera att du prenumererar på en YouTube-kanal. Då missar du ingenting som vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis, så det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag hör också jättegärna vad du tycker och tänker om det vi gör. Lämna gärna en kommentar här på YouTube eller på våra sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter. Berätta vad du tycker och vad du skulle vilja se i framtiden. Så länge för att tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.